Det vi ser här, det är inte på riktigt. Så tänker jag. Jag tänker på isblocken som kulisser. Jag tänker att vi är del av en slags berättelse som jag inte vet hur den slutar. Jag kan inte låta bli att tänka så. Det här är inte verkligheten. Det här är inte Arktis.